Varför har ni tagit med er 80 asylsökande till Torpkonferensen? Ja, det var en sån här vild idé. Och vi har träffat dem, har gjort många av dem under 2 års tid. Eller de kommer nya naturligtvis till oss i kyrkan, i Bergskyrkan i Laxå. Och de har inte så mycket att göra. Och då visste vi att det är så kul här för både vuxna och barn. Alla kan ta del. Även om man är ny i Sverige så kan man njuta av att vara på torp. Mm. Hur har er kontakt? Hur ser er kontakt ut med de här personerna? Ja, vi har ganska tät kontakt. En gång i veckan kommer många av dem, de allra flesta. Då har vi asylcafé som vi kallar det för. Vi bjuder på fika och vi har fått kläder som vi kan dela ut. Och vi har svensk undervisning mellan 2 och 3 olika grupper. Det är full fart. Och sen har vi en grupp för de små barnen också som inte går i skolan, som kommer med mamma och pappa då. Många av de här personerna har en muslimsk tro. Hur fungerar det? Hur ser de på att vara i kyrkans verksamhet? Jo, de som kommer, det märker vi ju inte några problem. Men de är oerhört glada och tacksamma. Det är de. Mm. För att det finns några i Sverige som bryr sig lite mer då. What is your impression of Torpkonferensen so far? It's very nice place. I'm feeling really relaxed today. 5 months here I'm in Sweden. I'm staying in the camp. But today it was very good day, really. My son also enjoy. It's very quiet and you can look to a very far place and the sky is very good today. The summer start and I enjoy. It's very good. How do you feel as a Muslim to be on a Christian conference? It's no difference for us because usually we are staying Muslim and Christian in my country and we are neighbor, we are friend and there is no problem for that.